Hejsan, tjena. Välkommen till min första vlogg. Shit, jag är jättetrött, kan jag säga. Och klockan är 23 över 11, som ni ser. Och ska snart åka. Så ja, det blir roligt, tror jag. Jag har varit och handlat på Lidl lite till resan. Så jag tänkte visa lite vad jag köpte. Och just det, jag har mina naturliga bruna ögon. För att jag tänker inte åka med linserna, eller jag orkar inte. Så då får jag vara lite full, men vad gör det? Okej, vi kör lite med Mothaul. Jag köpte Pringles. De är favoritchips. Alltså jag är inte ensam hemma, så det är blyg att prata. Nästa grej är choklad. Energidrycka. Och sån här gummi... Eller vad det heter. Godis. Frukt. Någonting sånt. Alltså jag skäms att prata när någon är hemma. Alltså det känns pinsamt. Jag är inte van. Jag hoppas att vloggarna blir bra liksom. Jag ska göra det bästa jag kan. Jag har någon som är utanför. Jag är lite blyg. Nej men, vi ska åka snart. Om en stund. Så ni får vara med i resan. Och sånt, jag kommer att filma så mycket jag kan. Så vi kör. Häng med. Och det var allt det jag köpte liksom. Så ja. Häng med. Och just det, jag glömde. Ni kanske vill se min outfit. Jag har en tröja från H&M. Byxorna också från H&M. Så åker lite svart. Men ja. Så. Så ser min outfit ut. Nu ska vi åka snart, äntligen. Oj, håll det på att halka för fan. Lämna lite mat här så kan man äta på vägen. Och så min fucking väska. Så ja, nu ligger det. Så, då ska vi åka snart. Klockan är, ska se, 25 över 12. Så vi ska åka hela kvällen och ja, jag vet inte vad jag skulle säga, men vi ska åka hela kvällen. Vi har flygplan som går klockan 20 över 8 och vi måste lämna väskorna typ klockan 7. Så det blir en lång resa i alla fall. Men oj, hallå, lampa, hallå, nu ser jag inte längre. Okej, men följ med, jag kommer filma så gott jag kan. Alltså det är min första gång jag gör en vlogg. Så jag ska göra min bästa. Jag hoppas att den blir jättebra. Och ja. Vad tänkte jag säga? Jag kommer filma också mycket med, alltså ute, du vet, ni vet. Med folk. Men jag har lite panik. Så, eller social fobi. Så vi får se hur det blir. Men jag ska göra så gott jag kan.
Nej, stjärnor syns inte, fan. Nu tog vi en liten bensträckare. Alltså var mörkt, det är jättemörkt, jag syns knappt. Det ser ut som en spöke. Klockan är 1:52. Vi ska åka snart. Nu tar vi en paus på McDonald's. Vet inte om vi ska käka eller någonting. Vi får se. Nu är vi inne på McDonald's. Kanske ska käka. Vet inte. Så, vi får se. Trött. Trött som fan. Men kanske ska köpa någonting och sen åker vi vidare. Så ja. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My Nu är vi framme på plats. Nu ska vi checka in och sen flyga till Polen. Säg hej mamma. Nu går vi in. Thank you.
Nu är jag framme i Polen, i våran stad i Skarczewy, i våran hus som vi bygger, eller som pappa har gjort, men släkt har hjälpt till och sånt, men det mesta har han gjort, och den är inte klar än. Ni kommer få se senare när det blir klar, om ett år eller två. Jag kanske kommer göra en sån här room turn eller vad fan det heter. Nu snart ska vi till mormor och morfar och hälsa på, så ni får se lite i alla fall av det. Sen kommer jag måste prata med dem också, så det blir lite, inte att jag bara filmar och sånt, men jag filmar så gott jag kan. Och förlåt att jag kunde inte prata så mycket, men jag har varit lite social förbi för folk. Hade ont i magen och sånt, men vi hörs när jag ska till mormor och morfar hälsa på, och sen kommer jag prata mer senare. Så vi ses. Så nu är vi framme hos mormor och morfar. Vi ska gå och hälsa på dem. Mormor, farfar. Dobry. Ja myślałem, że wieczór będzie tak. Ciebie. A babka jest. Babcia. No, babcia przyszła z miasta i padła. Dla nas też. Ale mi mormor. Ja bym jakieś ściki kupiłam, jak ten tacy przyjdzie do kawy. To ma chyba weszła.
Muszę jeszcze przeszkadzać na mój film akurat. A jak? A co? Po drugi lek. Dobry. Cześć, Dziadek. A Dziadek już dzisiaj jak był na dziadku u nas. O, jak to, Dziadek? Mama wam tak otworzy. Dobrze? No Jerzy! My widzieli, jak tata chodzi u nas. Co? My widzieli, jak tata u nas chodzi, pod drzwiami siedzi. Pod drzwiami? Så tänkte säga att jag kommer senare på... Eller jag kommer senare prata med er. Nu tänker jag prata lite med mormor och morfar. Ge lite dem tid och sånt. Så vi hörs senare. Hej då! Eller vi ses typ om en sekund egentligen. Vi hörs! Mm. Så då är jag tillbaka hemma äntligen. Okej, jag tänkte göra en liten uppdatering på min... dagens vlogg som jag gjorde, det var att jag reste från klockan ungefär 12, alltså på kvällen då, så hade jag inte sovit någonting nästan, så är jag jätte trött, så därför jag tänkte göra alltså den här uppdateringen, berätta vad jag gjorde så idag och sen avsluta dagens vlogg, alltså jag hoppas den blev inte så dålig ändå som jag tror, men det var lite med sociala fobi framför många folk för att folk trängde sig på flygplanet, så fick jag jätte ont i magen som ni vet. Sen liksom, jag vågat inte filma med kameran framför liksom folk för att då kommer de bara kolla konstigt och det är inte kul liksom. Men jag gjorde i alla fall min bästa, så jag hoppas ni uppskattar det. Men i alla fall, jag har rest. Så vi kom till flygplanet ungefär klockan 6 på morgonen. Så vi fick vänta tills de skulle ta resväska. Alltså, vad heter det? In. Alltså till flygplanet, eller jag vet inte vad det heter. Sen ja, satt vi och fikade. Men det filmade jag inte för att jag mådde inte så bra på grund av många människor som var, som jag har sagt, jag hade ont i magen och sånt. Så jag hoppas att det var okej. Sen gick vi till flygplanet och så började vi flyga runt klockan 8:20. Sen vi landade ungefär 9:25. Och sen vi åkte ju bil idag till först vi åkte bil för att vi skulle fixa någonting och vi åt, som ni såg, jag tog en liten video där på maten för att vi gick och käka. Sen vi gick och handla, så jag tänkte bara ja, men jag gör en sån här haul som jag visar er vad jag har handlat idag, så ja, det blir typ av det här, så hoppas det är okej, men alltså jag ska försöka och göra bättre vloggarna, de här resten av dagarna som finns. Så jag hoppas ändå att ni kommer tycka om det, alltså verkligen. För att jag svär, jag kämpar med dem. Jag kämpar för er, okej? Okay? Ja, men jag kör med en haul vad jag köpte. Jag har en påse här. Okej, jag har köpt, vad heter de? Det är sån här, men jag vet inte vad det heter nu. Vad kanske? Alltså, där man tar bort smink och så. Den har jag köpt. Sen har jag köpt sminkborttagning av Garnier, om ni ser. Från Garnier. Så. Sen jag har köpt våtservetter från Velvet. Det är säkert någon polsk märke, jag vet inte. Jag tror inte det finns i Sverige sånt. Men det ser ut så här. Sen har jag köpt minneskort. Jag har köpt en till minneskort, 64 GB. Utifall om det här skulle bli full eller någonting, så jag har utifall. Så jag kan ha lite extra minneskort. Sen har jag köpt rakhyvlar från Gillette. Och så till att raka, ni vet, här. Men från Nivea, så här. Den är faktiskt skitbra, jag har haft förut. Sen har jag köpt shampoo.
from L'Oreal. Oh, men ni ser. Fan. Ser ni? En sån här shampoo. Och så likadan balsam. Från samma märke. Sen har jag köpt tandborste. Ah, ja. Intressant. Sen har jag köpt tandkräm från Sensodyne. Sensodyne. Alltså jag kan inte uttala namnen så förlåt mig, men jag gör. Sen har jag köpt hudkräm, eller om det är hudkräm, från Nivea. Den är skitbra, jag rekommenderar. Och jag... Kul att tappa grejer på golvet. Men i alla fall, det här Nivea-krämet, den är skitbra. Och jag är inte sponsrad eller någonting, jag bara tipsar och säger vad jag tycker. Och så har jag köpt en deodorant från Nivea. 48 timmar. Hoppas det luktar gott, jag har inte känt det. Jag måste testa framför er. Vänta, hur gör man då? Aha, man vrider. Är det så? Jävlar. Det luktar fett gott ju. Oh my god. Ja, alltså det var allt vad jag köpte. Så, ja. Så, då tänker jag avsluta den här vloggen för idag. Så jag hoppas att det kommer bättre vloggarna nu under den dagen jag är här. Och så kan vi prata mer. Så, ja. Så ni får ha det så bra, så ses vi i min nästa vlogg. Hej då! Just det, om ni undrar vart musiken kommer ifrån så är det min pappa som spelar musik där ute. Så bara så ni vet. Men vi hörs. Hej då! What if we were...